Hej Empo! Tjena Patse! Hej, har du redan hört vårens bästa nyhet? Såklart jag har. Men har du? Jag tror inte det. Nå, då ska vi berätta för dig. Kaikki kuvat tävlingen 2019! Finlands största filmtävling för barn och unga är här igen. Den ordnas redan för 7:e gången. Alltså helt otroligt. Ni har från och med februari 2 månader tid att göra just en sån film som ni vill. Och också den här gången finns det i tävlingen något nytt, något gammalt, något blått, något lång. Fats, inte kommer vi ju att gifta oss. Gifta oss? Nej. Men av det där skulle man kunna få en bra film. No, man kan göra en bra film om vad som helst. Det finns 5 olika tävlingskategorier. Fiktion, dokumentär, animation och från förra året den omtyckta kombinationen av musik och hobbyvideor. Men vad är det 5:e kategorin då? No, det är ju förstås vår ungdomskategori som är för unga mellan 16 och 19 år. Och priserna i tävlingen är, som alltid, helt super i alla kategorier, men bara i ungdomskategorin är priset cash. Oh yeah. Tävlingen ordnas av produktionsbolaget Amazement och samarbetspartnerna är i år 3 viktiga föreningar. Suomen Kasper, alltså kasvatus- ja perheneuvonta ry. Yhden vanhemman perheiden liitto. Och Barnavårdsföreningen. Tävlingen har också i år ett huvudtema. Det behöver finnas med på något sätt i alla inskickade filmer. Och i år är temat separation. Vilka tankar väcker det? På vilket sätt har en separation påverkat ditt liv? Vilka saker kan man under livet bli tvungen eller ha möjlighet att skilja sig ifrån? Eller hur känns det när ens egna föräldrar eller andra nära personer skiljer sig? Man kan behandla separationstemat just på det sättet som man vill. Precis. Huvudsaken är att komma på något eget. Super! Mer info hittar ni på tävlingssidan. Kaikkikuva.fi! Kom ihåg att läsa reglerna. Nu går vi och gör en film. Går ni också. Hej hej!